Jag heter Panis Josefi. Jag är från Uppsala. Jag brinner för par och badminton för att jag vill se en självklar inkludering i alla idrotter. Jag vill se att det är självklart att alla får köra badminton. Alla får tävla i badminton och alla får utvecklas. För de som inte har en verksamhet ännu, kör det. För det är skitkul och det är inte alls svårt. Verkligen inte. Jag skulle nog säga att om man jobbar som tränare så är det roligare att vara paratränare än en elittränare. För man får verkligen använda mer av sin kreativitet än sin elitkunskap inom badminton. Så därför tycker jag det är jätteroligt. Och backa, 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 backa! Tillsammans skapar vi drömmar. Ja, men det är ju så.